Nu ska jag göra en Celine Dion-video. Jag har spelat Celine Dion förut. Men inte så mycket. Typ såhär, någon gång bara. Och så ska vi välja skin. Ja, men den där är bra. Eller? Den är cool. Men jag kanske inte ska... Sög. Ska in i bordet. Jag vill ju ha det. Så ska jag gå och vänta på att han ska dö. Nu kanske han dör. Och jag ska dö med en ninja. Typ jag ska dö med en ninja. Oh my gosh, det var såhär. Det var ändå rätt så bra ändå. Så jag var ju duktig. Det är inte så många som går på den ändå. Det är rätt så chill. Jag ska försöka komma på leaderboard. Nej. Men jag vill också ha! Bitch. Fan! Jag vill inte. Kan jag inte göra någonting? Jävlar, han bara kör. Han bara kör! Kan inte komma någon som kan dö så jag kan ta den? Ah, nej, fuck inte. Jag vill vara med den här tills den dör. Jag ska fan vara bakom den tills den dör. Mat! Nej! Det är min mat! Varför kommer du att ta den för? Alltså nu ska vi upp på leaderboard. Och den gärna kommer att ta. Ja, men... Fan vad han ska ta den för. Det är fan jag som dör. Men... Dö för fan bara. Du är omringad, du har ingen chans. Ah, yes, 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 det är min. Ah! Jag är 11, guys. Ah! Nu börjar jag bli en boll. Kolla! Där är jag, 8, jag är 8. Alltså det där jämför ju fan efter mig, fan vill han. Jag var sexa på leaderboard. Alltså jag gjorde inte bra, det är bra, okej? Okay? Jag gjorde faktiskt bra. Jag gjorde bra ifrån mig, det gjorde jag. Men hoppas ni gillar den här videon. Och så får ni gilla videon om ni vill ha fler såna här. Så ses vi nästa.